Då går vi vidare med lektionen i familjerätt, specifikt om äktenskapsrätten. Och vi har tagit oss fram till den del som handlar om äktenskapets upplösning, det vill säga hur ett äktenskap avslutas. Vi kommer lära oss att det finns två sätt. Det ena är ena makens död och det andra är genom så kallad äktenskapsskillnad, eller som vi till vardags kallar skilsmässa. Hur äktenskap upplöses, det har vi i 1.5, det vill säga första kapitlet, femte paragrafen. Äktenskapsbalk, EKTB, hade jag kunnat skriva in här också. Jag har haft med det tidigare i mitt presentationsmaterial, så alltså det är därför jag inte hade med det här. Men för tydlighetens skull så gäller det fortfarande äktenskapsbalk. Då har vi, som jag sa, ena makens död och äktenskapsskillnad, eller skilsmässa som vi säger till vardags. Äktenskapsskillnad, ja, för det första, ena makens död kanske vi inte behöver säga så mycket om. Det betyder helt enkelt att den ena dör. Men äktenskapsskillnad, det är inte säkert att man vet exakt vad det är och om man har rätt till det och hur det går till. Så, vi tar lite på det. Det finns i femte kapitlet. Vi går hit igen till lagen för att visa hur logisk den är. Vi är i äktenskapsbalk. Femte kapitlet heter äktenskapsskillnad. När vi går dit så kommer vi se att vi ska använda de här första paragraferna. Vi går inte så långt in i varje kapitel, märker ni. Vilket gör att det blir ganska lätt att hålla koll på. Kapitlerna heter det de ska och vi hittar ofta våra svar i de inledande paragraferna i respektive kapitel. Äktenskapsskillnad innebär helt enkelt att äktenskapet upphör. Det har man rätt till i Sverige. Det vill säga att det finns inte så att man bara för att man är gift sig så ska man leva ihop resten av livet. Utan nej, vi får skilja oss i Sverige. Däremot så är det så att ibland kan vi få vänta i 6 månader på att äktenskapsskillnaden ska gå igenom. Och då pratar man om en så kallad betänketid. Och det gäller enligt 5.1, 5 kapitlet, första paragrafen i äktenskapsbalk. Om någon av makarna varaktigt bor tillsammans med och har vårdnaden om barn under 16 år. Så har man barn som bor hos sig som är under 16 år, då måste man göra så här att man ansöker om äktenskapsskillnad. Sen får man vänta i 6 månader, sen får man bekräfta att ja, vi vill fortfarande separera. Vi vill fortfarande skiljas och då går äktenskapsskillnaden igenom. Här tänker man väl kanske att man ska skydda barnen lite. När man har barn så ska man kanske kämpa lite extra innan man ger upp och skiljs åt. För barnens skull kanske då. Sen tycker ju vi då uppenbarligen lagstiftaren i Sverige här att man ska ändå få skiljas. Om det inte funkar att bo ihop så är det kanske det som är bättre för barnet. Och vi vet ju att det är väldigt många äktenskap som leder till äktenskapsskillnad i Sverige. Jag har inte statistik på det, men det är ju en betydande andel i alla fall. Enligt 5.2 så ska man också ha betänketid om det är så att makarna inte är överens. Det vill säga att nu har ju jag och min fru barn som är under 16 år och som bor hos oss. Så att för oss så träffar ju vi på 5.1 där också att vi skulle behöva betänketid på grund av det. Men annars om vi inte tänker oss att vi inte hade haft barn under 16 år boende hemma hos oss och jag till exempel inte hade velat att vi skulle skiljas, då skulle min fru inte kunna få igenom en äktenskapsskillnad förrän efter 6 månader. Det här betyder ju inte att man måste bo ihop, såklart. Man måste ju inte bo ihop och ha en relation med allt vad det innebär under den här betänketiden, såklart. Utan man kan ju separera rent fysiskt ifrån varandra. Och inte ha någon kontakt behöver man inte heller. Men på pappret så är man gift ytterligare 6 månader. Det innebär ju då, som vi har sett tidigare, det här med äktenskapshinder, att man inte kan ingå äktenskap med någon ny under betänketiden. Det är en konsekvens utav det. Det var äktenskapets upplösning. Vi har tittat tidigare på hur äktenskapet ingår, så nu har vi lärt oss hur det avslutas.